Fornsvenskan talades mellan 1225 och 1526. Den talades även av de fornnordiska och de väldigt fina små damerna i den lilla parken. Hörru, Amelie, är det inte mycket roligare att se hur fornsvenska talades på riktigt? Jag parkerade min tidsmaskin på fjärde våningen. Ja, gärna professorn. Nej. Nej. Nej men, ser man på, det blev en hiss den här gången. Förra gången blev det en orgel. O vänaste gudskapelser, välkomna till min klosterskog. Jag är djupt ärad av er ankomst, men vad för er hit? Professorn, hur kan jag förstå vad han säger? Borde han inte prata obegripligt? Nej, det är min tidsmaskin som översätter alla språk, så att du förstår. Ärade präst, jag har kommit för att lära mig grammatik och ert sätt att skriva. Kan ni må hända lära mig? Det kan jag, men icke er kvinnliga kamrat. Hennes närvaro skulle skända vårt kloster. Så följ med mig, så kan jag lära er. Du klarar dig, jag har lärt dig allt jag kan. Snablar också, jag får väl fördriva tiden på annat sätt. Min fina bibel, ja. Det finns mycket inom den svenska grammatiken att gå igenom. Vad vill du börja? Ja, stavningen är lite av ett specialintresse för mig. Jag har lagt märke till att ni använder de här 3 bokstäverna. I språket, hur uttalas de? Ja, det är de som vi har för att beteckna ö, ä och d. Okej. Och det är för övrigt väldigt intressant att använda bokstäverna i och v. Och båda kan användas både som vokalljud och konsonantljud. Till exempel så stavas duva så här. Man skriver ihop när det är V 2 gånger rad, så skriver man ihop det till ett dubbel-V. Exakt. Fantastiskt smart och intressant. Men hur är det med grammatik? Ja, vi har 4 kasus. Nominativ, akkusativ, dativ och genitiv. Fast dagens ynglingar verkar inte tycka om det. Därför och dessutom så böjs även alla verb efter person. Så det heter jag är, men du est och de äro. Jaha, det är mycket intressant. Vad intressant, det ska jag sannoliken minnas. Men nu borde jag gå och leta upp min väninna. Au! Jag har ej sett dig i skogen förut. Vem är du och vad gör du här? Jag är agent A och jag är från framtiden. Jag är här med min vän professor Lilac och han träffade en präst som han fick gå och lära sig språket med. Men det fick inte jag, så jag har ingenting att göra nu. Jag söker nämligen en vän att deltaga i ett nytt spel jag nyss uppfunnit, Ordfeed. Jag är gärna med och testar. Går spelet möjligen ut på att placera bokstäver så att ord bildas och att man får poäng för dem? Ungefär så. Följ med mig hem. Börja med att ta 7 bokstäver utan att jag ser. Du kan få äran att börja. Då lägger jag betala.
Jag trodde vi spelade med svenska ord. Då kan du inte lägga tyska. Regelbrott. Men det är ett svenskt ord, i alla fall i framtiden, och det har det varit så länge jag kan minnas. Jag kan inte godkänna detta, du får lägga ett nytt ord. Men straff då, är det okej? Varför du ska envisas med tyska ord? Du får lägga ett svenskt. Ja, men då står jag över. Du får lägga ett ord istället. Okej, i så fall lägger jag böndir. Böndir? Vad ska det betyda? Bönder? För det är inte alls så det stavas. Jo, det är det visst. Dessutom är det du som envisas med att skriva på tyska och inte svenska. Men du kan ju inte ens stava på vårt språk. Det där är inte tyska. Jag lovar att det är svenska. I så fall får du förklara för mig hur ett tyskt ord kan vara svenskt ett antal 100 år senare. Jo, det har att göra med vilka språk som är vanliga och som har hög status. Du har väl hört talas om Hansan? Det stora tyska handelsförbundet. Det kommer att dominera all handel i Östersjön en lång tid framöver och skapa välstånd och tillväxt i fler länder än bara Sverige. Eftersom förbundet är så starkt har tyskan en högre status än svenskan. Flera städer har byggts just för att det är så inflytelserika. Eftersom svenskan uppenbarligen saknar många ord så inom handelsområdet så lånar vi in det tyska och gör dem mer svenska för att vi ska kunna använda dem. Inte nog med det. Det är till och med så att vi lägger till ändelser och konkurrerar ut gamla ord för att vi vill låta mer som tyskarna. Tänka sig. Ska vi säga att spelet blir oavgjort? Jag hängde knappt med alls. Språk förändras väl inte? Men jo, visst, vi kan väl kalla spelet oavgjort. Tack så mycket för att jag fick spela med dig. Det var en ära. Och lycka till i framtiden. Du med, bokstavligt talat då. Där är du! Jag har letat jättelänge efter dig. Det börjar bli dags att åka tillbaka till framtiden. Tänk vilken rolig och spännande dag man varit idag, professorn. Gud vad kul det hade varit om varje skola var så här. Ja, resor i tid och relativ rymddimension kan verkligen vara intressanta. Vad har du lärt dig då? Bland annat lärde jag mig att man använder 4 kasus i fornsvenskan. Nominativ, ackusativ, dativ och genitiv. Och att man personböjde verben. Ungefär som i exempelvis modern tyska. Du då? Jo, jag fick lära mig om det tyska lånorden samt tyskans hur tyskarna har påverkat språket. Och sen fick jag även spela en prototyp till alfabet. Det var mycket givande.